det där. Det betyder att det är Radio Gotland som ni lyssnar till och vår korta eftermiddagssändning. Vädret är ju vackert och värme är det också denna den första riktiga industrisemesterdagen. Och tittar vi på prognosen som gäller till och med i natt så säger den att det vackra vädret ska bestå. Soligt och upp till 24 grader. Och vinden den blir måttlig, västlig eller sydvästlig. Och sjöprognosen mellan väst och sydväst 3-7 meter i sekunden. Och lokal sjöbris och god sikt förstås. Ikväll i Radio Gotland så är det Lasses blandning, det vill säga lokal gotländsk musik framplockad och presenterad av Lasse Anell. Och Lasse, vad blir det för musik ikväll? Ja, vad blir det för musik? Det är väl frågan om jag plockar för fullt här. Men jag tänkte i alla fall att vi skulle bjuda lite grann på sån här gotländsk musik som inte är så känd på fastlandet. På fastlandet så, vi har ju mycket lyssnare här ifrån fastlandet just nu. Och där är det väl mest Susanna Alvegren och Disma som är kända. Men vi har ju många andra artister. De här till exempel. Den var ja, det här det är Smaklösa. De har ju kommit med sin dubbel EP och det ska vi väl uppmärksamma. Det blir väl sommars stora gotländska skivutgivning. Men det blir ju som sagt för annan musik också. Det finns ju äldre skivor som är utgivna och det finns band vi har spelat in själva. Den här som vi ska lyssna på kommer vi inte att lyssna på sen, men den heter En sup till i alla fall och det är då en samling av gotländska musiker som framför. En mycket bra blandning tycker jag själv faktiskt. Men vill ni höra mer gotländsk musik så passa på att lyssna sen då efter de lokala nyheterna som kommer klockan 5. Klockan är 15:05 och ni lyssnar till Riksradions P3.